Vi ska återinföra Lucia-tåget! Alla får vara Lucia! Alla får rikta ljus! Santa Lucia! Santa Lucia! Ah, helt perfekt. Jag visste att Lucia i år skulle vara helt incidentfri. Herregud! Alltså, jag sa ju att det var en dålig idé med Lucia-tåget. Jag sa ju det! Titta du vad du har ställt till med! Oj, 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 där!